Hej, jag heter Per Metzell och jag är lösningsarkitekt och arbetar för Inera, bland annat med personuppgiftstjänsten. Den tjänsten stödjer också reservidentiteter och jag tänkte att vi skulle fördjupa oss en del i det ämnet. Vad är egentligen problembilden här? Vi har ingen lösning tidigare som är gemensam och nationell. Och dagens reservnummerlösningar de fungerar faktiskt väldigt dåligt i samverkan. Dels för att det finns väldigt många varianter av det som inte är kompatibla med de andra. Det saknas enhetliga format och det här gör att vi kan inte använda dem i interregionala lösningar eller nationella lösningar, till exempel nationell patientöversikt idag. Det är också mycket svårt att återsöka individer som bara fått reservidentiteter. I och med att det saknas en nationell tjänst där man till exempel ska kunna söka efter legitimationsuppgifter så har man bara lokala identiteter att gå på. När till exempel man får återbesök eller man söker en annan vårdgivare så finns inte den här identiteten hos dem. Och det här leder förstås till en mängd risker för patientsäkerheten och faktiskt en ojämlik vård där inte alla IT-stöd fungerar för alla personer, alla patienter. Nationellt reserv-ID, vad kan vi åstadkomma? Ja, dels får vi en gemensam identitetsinformation över hela Vårdsverige. Och då kan vi registrera lokalt, identifiera individerna lokalt, men sedan återsöka dem var man än är i Vårdsverige. Stödet för att återsöka bygger på att man faktiskt har uppgifter om individen, till exempel legitimationsuppgifter, utländska pass och sådant. Och kan man göra det så kan vi också återsöka de olika informationsdelarna så att till exempel journaluppgifter hos en vårdgivare kan kommuniceras till nästa vårdgivare. På det här sättet så blir patientinformation nåbar via både nationella och interregionala tjänster oavsett vilken identitet den här patienten har. Det här kräver förstås att nationell infrastruktur anpassas och klarar av reserv-ID. Och det anpassas nu för nationellt reserv-ID. Men hur kommer det då fungera? En viktig del är att alla identifierare i systemet blir globalt unika. Och det byggs upp genom ett system där det finns en domänidentifierare och sen kommer själva ID som vi idag tänker på, till exempel personnummer eller reserv-ID-sträng. Det gemensamma formatet är också väldigt viktigt som gör att vi kan anpassa till exempel nationell infrastruktur, samverkanslösningar till ett format. Vi behöver inte anpassa till alla varianter som finns där ute. Det kommer att användas för alla nyuttag av reserv-ID och där man till exempel slår upp individen i nationell patientöversikt eller skickar en remiss till labbet. Vi har sett till att det nationella formatet har hög kapacitet så att det räcker för alla individer i Vårdsverige. En väldigt viktig princip är att uppgifter kring individen alltid hämtas ifrån den gemensamma tjänsten. Till exempel födelsedata, kön. Men det kommer också vara möjligt att koda in vissa uppgifter i själva ID-begreppet för att det ska bli kompatibelt med nuvarande rutiner. En annan viktig del är att det blir stöd för lokala reservidentiteter och i den här tjänsten. Man kan registrera dem och koppla dem till nationella identifierare så att de blir användbara lokalt och man kan stegvis migrera in äldre reservnummersystem. Andra viktiga delar är förstås att kunna lagra, dela och återsöka uppgifterna via personuppgiftstjänsten. När det gäller koppling av reservidentiteter så kopplar man alltid till en huvudidentitet. Det kan till exempel vara att man nu vet att individen har ett svenskt personnummer och då kopplar man reserv-ID till det. Men alla identiteterna blir sökbara även efter den här kopplingen. Vi kan tänka oss ett vårdinformationssystem som ska slå upp individinformation ifrån någon form av journalsystem, labb eller ett källsystem. Vårdinformationssystemet kommer få information ifrån personuppgiftstjänsten om alla kopplade ID som existerar
och kommer välja huvudidentiteten när man slår upp till exempel diagnoser eller vad nu är man intresserad av. Systemet som svarar kan svara med alla kopplade informationsdelar som finns, även om det skulle vara på ett reserv-ID. Vi kan titta lite mer på hur det här kommer ske, eller kan ske i praktiken. I det här fallet så saknar Aida svenskt personnummer. Hon har aldrig tidigare besökt vården i Sverige, så det här är första gången. När hon är hos läkaren så legitimerar hon sig med sitt utländska pass. Läkaren kan söka efter det här utländska passnumret, men i det här fallet så får man ingen träff. För Aida har ju inte varit och besökt svensk vård tidigare. Då kan läkaren registrera ett nytt reserv-ID och dokumentera på det. Registrera namn, adress, födelsedata och sånt som behövs för att identifiera Aida. I slutet av vårdtillfället så skriver även läkaren ut ett recept. Det skickas ett e-recept till e-receptservern på reserv-ID. Det här kommer kräva att myndigheter också anpassar sig till nationellt reserv-ID. Aida får också en remiss till reumatologen på Karolinska. Och även den går med hjälp av reserv-ID då, som identifierare. I det här fallet så kommer Aida till reumatologen på Karolinska. Hon legitimerar sig igen med sitt utländska pass. Läkaren söker igen i sitt system och får träff. Det finns ett reserv-ID redan som kan återanvändas. Så besöket dokumenteras på det här reserv-ID:et. Och med Aidas samtycke så slår även läkaren upp nationell patientöversikt för Aida. För att se tidigare journal och provsvar och sådant. Och det här fungerar eftersom den nationella infrastrukturen är anpassad för reserv-ID. Det är till exempel säkerhetstjänster som spärr och logg och samtycke. Och även indexeringen med engagemangsindex som kommer fungera med reserv-ID. Nästa fall rör Roger som kommer in till akutmottagningen och är ganska förvirrad och råkat ut för en olycka. Det registreras direkt ett reserv-ID för Roger i den här akuta situationen och man börjar behandla Roger och dokumentera vad som sker. Men inom några timmar så är Roger identifierad via sitt ID-kort och sin sambo som har kommit till akuten också. Och då kan personalen koppla det här reserv-ID:et till Rogers personnummer. Och efter den tidpunkten så kan man dokumentera på Rogers vanliga journal i journalsystemet. Läkaren gör en notering för utskrivning nästa dag. Efter hemkomsten så är Roger hos sin husläkare och får efterbehandling. Här kan läkaren nå uppgifter via MPÖ, även det som journalförts på Rogers reservidentitet, i och med att det är kopplat redan. Mera information om personuppgiftstjänsten hittar du på inera.se och rivtia.se.